Pernilla Berhalt, generalsekreterare UNICEF Sverige. Vilka eller vilken är den största utmaningen för barn och unga globalt idag? Tyvärr möts världens barn och unga idag flera utmaningar samtidigt. Vi har aldrig haft så många barn och unga som tyvärr är i behov av humanitärt stöd. Hälften av världens barn, alltså över 1,1 miljard barn, lever redan nu i konsekvenserna av klimatförändringarna. Vi har psykisk ohälsa som ökar och vi har hela 70% av världens 10-åringar som inte kan läsa en enkel text. Så det är krig och konflikter, det är klimatet, det är hälsa och det är utbildning. Okej, vad krävs för att möta dessa utmaningar då och vad gör ni på UNICEF? Det krävs att väldigt många aktörer kraftsamlar. Först måste vi se till att vi lyssnar på barn och unga, involvera dem så vi gör rätt saker. Sen måste regeringarna ta sitt ansvar och se barn och unga som något vi ska investera i, inte någonting som kostar. Och det gäller både barnen i Sverige och i resten av världen. Vi måste investera, vi måste lyssna. Och det kan inte bara vara utrikesministern, biståndsministern eller barnministern som gör detta, utan alla politikområden kan bidra till en bättre värld för barn. Precis, för du och ni pratar ofta om att vi ska lyssna på de här unga. Hur kan vi bli bättre på det? Först tror vi vuxna måste bara våga, alltså bjuda in. Det behöver inte vara så komplicerat. Prata med dem i din omgivning, men när man bjuder in barn och unga, då ska man veta varför man bjuder in just det barnet och den unga. Vi går liksom inte ut randomly och letar upp en vuxen till en klimatdebatt, utan vi tar en vuxen som kanske representerar en klimatorganisation eller som kan någonting. Så meningsfullt fysiskt deltagande. Och sen måste vi jobba väldigt mycket mer med möjligheten för digitalt deltagande. UNICEF har någonting som heter U-Reporter, U-Reporter. Det är 33 miljoner barn i världen som använder detta och jag hoppas att vi ska kunna lansera det i Sverige. Spännande, vad är det för någonting? Det är en applikation där man kan ha en dialog, där UNICEF har en dialog med 33 miljoner barn i världen för att ta tempen på vad är det som oroar dig, vad behöver du, hur ser det ut i den regionen där du bor, på den skolan du går, finns det toaletter så att du som flicka kan gå när du har mens? Alltså den typen av frågor. Okej, tack så mycket. Tack.